där. Det är inte som en skada. Jo, det är överskottsbränslet. Ja, här är det som smäller. Jo. Så där han släpper gasen för mycket blir det så där. Så att helst ska det inte höras något. Han har fullgas, var ju inte rent. Ja, då är det nog fel i så fall. Ja, här är det. Ja, han ska klättra på så det är lite. Det ska bli någon smäll bara sådär någon gång. Där han har släppt av gaset och gasar i. Ja. Så den mot en kurva och släpper av och så gas. Det ska bara bli en smäll. Det blir så ja, där är så mycket bränsle. Man ser det där i kurvan då. Ja, men han släpper gasen här. Ja, men när han då gasar, då rycker bara svart. Då är det nästan som kväd med bränsle. Så det tar ett tag innan han tar sig då. Okej. Han får för mycket bränsle. Och här är lite dåligt så man får för lite. Men här är bättre för motorn om man då. Ja. Så de inte sätter dem snålar dem för mycket. Precis. För då kan bränna hål i korven. Precis. Du kan det då. Han går inte så det ska inte borta så.